Nu har du månen i din ficka. Vilken är månen? Pappa? Jag minns den där dagen när jag höll dig för sista gången. Jag är så rädd för att tappa dig. När jag bär dig dit månen går. Pappa? Kommer vi ses igen? Pappa, kommer vi ses igen?
inte någon annanstans att dö. Rör inte den. Titta på den urnan du håller. Det är pappas och mina kulor. Det här är armen. Det här är revbenet. Här är ögat. Det ser ut som ögon. Eller hur? Ögat kommer inte finnas kvar. Tro mig. Hur vet du det? Min man var från Taiwan. Och när jag flyttade dit så var det många som inte visste att Taiwan fanns. När han kremerades så använde jag långa chopsticks för att plocka upp hans ben ur askan och lägga den i urnan ett efter ett. Fötterna först. Sedan vaden, låren, höften, revbenen. Till slut skallen.
kan en hel stor person få plats i en liten urna? För de lite större delarna så Vart tar ögonen vägen då? Det sa pappa också. Månen följer efter oss. Pappa? Varför följer månen efter oss? För att hon tycker om dig.